Ja, nu får jag ett brasa riv. Och här är jag klart till ett brasa riv. Och jag skulle dricka väl. Och det får en sejlansmack i grillen. En gång vet jag det. Som är det. Ja, och här har vi så rivna. Det är det här. Och tar det brasa riv, vi använder ikki olja och salt och pipar. Annars skulle det bara skära suntor och lite läs från kornöron. Och så lägger vi det bara av grillen här, och det är viktigt att det så inte får direkta värme, det är alltså indirekta värme. Så vi lägger det ner. Så tackar vi det. Så tänkte jag sända cowboys, ne? Men det är alltså att jag skulle lägga här. Så lös. Borde det klart. Så kör jag låtje och man över. Så lös. Och det är viktigt att detta är från forfra. Så att det får att det blir bra sig. Man har ju långt nu. Så det. Så kör vi ett grilla av gott då, Runavik i det. Och vi får så mycket lött och kostar sig ut. Tar vi det ganska mycket. Men i alla fall så släpper lite så mycket. 2 minuter. Och nu har vi kakamar kettlen. Och nu får jag att köra sin vatten i så det inte är så torr. Får sin vatten. Ja. Det är alltid gott. Och vi kan söka det. Och så ser det ut som samståndet. Så ser det ut nu. Och höra det. Det är väl inte glasar. Köra sin drav. Vatten i. Så lös. Jag tycker att vatten på oss nu. Köra låt ju åt. Okej. Färdig sin drav värt. Och det är mer än stöd. Jag råknar det ska ha en tuschmånsras rätt. Det är alltid. Nu är det mycket ljus i sin tur. Så det är dit. Ja. Nu är det blivit tämmiskare. Klockan är 4:15. Och här luktar big time av röston och lekkron rivon. Har jag det där? Och vi är färdiga att tacka det. Teja har sett sig i borre. Lena Andersen spelar sig så. Fantastiskt. Tackar. Och heter lätt i brastanta kol igen så det kallnar. Vegetation och fisk så det snackar kemiska. Heter det matte och det luktar inte av rivon in i chockon. Där. Nice. Ja. Jonas, så det läckert ut? Ha? Vad sitter du? Så det läckert ut så? Ja. Jag är själv. Sanna, du skilta. Så ser det allt och sen. Så det läckert ut, Sanna? Ja. Nej. Och så så det läckert ut. Vänta det din. Ja. Nej, vad är det? Det är helt är för att det går nattrig.
Hatta stendet så en løte, og så lette jeg låt attor og køyre den her oppa.